här vid sidan av och tittar på. Och tänker att om någon enda religion i världen kunde stanna tiden en sekund, så varenda människa fick ett enda ögonblick av nu, så att inte varje sekund av nu blir då. Så varenda människa fick ett enda ögonblick av nu, så att inte varje sekund av nu blir då. Så varenda människa fick ett enda öre.